morgon hörrni och välkomna till kökets middag. Idag blir det torsk och det blir en rimmad torsk med bourblanc och då tänker ni, ja det är inte nyttigt. Nej, det är det faktiskt inte alls, inte någonstans, men det är så gott. Så vi drar igång med torsken och jag har faktiskt förberett lite här. Här ser ni torskrygg, det här är en väldigt fin produkt, den kostar också några slantar. Och vad jag väljer att göra med den är att jag rimmar den. Och det här är så lätt så att jag faktiskt redan gjort det. Det är alltså 1 liter vatten och 1 deciliter salt. Den har legat där nu en kvart. Och den kan ligga några minuter till. Så under tiden ska jag förbereda lite tomater. Och sen ska jag bara skjutsa in den i ugnen på 125 grader. Så tar vi tomaterna och halverar dem. Köp nu goda tomater. Det ska vara liksom en bra sort. De här ska liksom ljusa till sig så man får sån här goda saften ifrån tomaterna. Så att vi ska lägga dem på mitt fat och sen ska vi lägga på fisken. Vi ska ha på lite vitlök, schalottenlök och timjan och sen så bara in i ugnen. Det här är snabbmat. Då har vi tomaterna och timjanen och vitlöken och löken här. Nu ska vi bara lägga på fisken. Och grejen att man lägger den här fina torsken i en rimlag. Ja men det är utav många olika anledningar. För det första så är det inte mossigt överhuvudtaget. Nej, det här är poppigt. Saltet och sen blir det så jädrans gott. För saltet tränger in i fisken på ett jämnt sätt. Man får den här Palermo-torsken. Alltså det är så vackert. Och det är lätt att rimma i en lag. Inte torrrimma och sånt här med fisken. Det är mycket bättre att göra i en lag. Och det går fort. 15-20 minuter så har man en bra jämn sälta. Nu tar vi fisken, torkar av den på en handduk eller lite papper. Och så placerar vi den så här uppe på. Vi ska dra på lite olivolja, lite vinäger. Och sen så kickar vi in den i ugnen på 125 grader. Blanc, det är det jag har lovat er. Bör betyder smör och blanc vit, alltså smörsås. Och det är faktiskt en väldigt lätt sås att göra. Men det finns några så här förhållningsregler som man ska tänka på. Det är såklart att man har en god lök, en god sötlök och det är schalottenlök. Jag vill heller inte sila bort den här löken så därför är det viktigt att ni hackar den fint. Så ni måste ha en vass kniv. Okej, men det har ni där hemma, eller hur? Här gör vi en emulsionssås, så att vi gör en reduktion. Vi har vinäger, vi har vitvin, vi har löken och det ska koka ner och sen så börjar vi montera i smör. Och nu står jag här och vispar i smöret. Och alltså en bourblanc, liksom, det är lite coolt att stå och göra en bourblanc. Man får självförtroende när man gör en sån här sås. Man ska ha rumstempererat smör. Tips är att tärna upp det när det är kallt och sen bara låta det stå ute. Men nu står man här, det är nästan lite meditativt. Man står liksom och vispar, det ska inte koka. Väldigt mycket smör ska i. Bli inte rädda, häll inte i grädde. Det är väldigt många som häller i en tusk grädde för att det är lite så här hängslen och livrem för att den ska skära sig. Det ska vara smör. Smör, smör, smör. Massor med smör. Kolla här. Man ser liksom lamellerna bara trillar isär. Den är perlemorfärgad. Den är perfekt. Alltså det här är så gott. Men pricken av vit har vi då. Vår bourblanc. Då bara vispar vi ner gräslöken lite. Och sen så bara naperar vi. Nu använder vi lite tjusiga köksord. Naperar vi det här över. Så se nu till hör ni. Skynda er till affären. Köp torskrygg. Laga det här idag till helgen. När som helst recepten hittar ni på köket.se. Hej då!